Vad är det som är bra med Norrköping då? Ja, bra fråga. Tja allihopa, vi är på väg till Norrköping idag. Står och väntar på tåget som ska komma alldeles strax. Innan vi åker iväg tänkte jag bara säga så här att jag skulle vilja upptäcka Norrköping. Jag kommer vara där under årets gång. Vår kund vill ha en massa filmer. Det är en galleria, eller det är två gallerier. Hur som helst, jag vill upptäcka Norrköping, se vad som händer där. Så idag tänkte jag bara att vi kort träffar lite folk, se vad de tycker och vad som är bäst med Norrköping. Vad är det som händer där? Jag har drönare med mig så jag tänkte flyga upp lite coola ställen. Om det finns coola ställen, jag vet inte. Vi ska upptäcka idag i alla fall till Norrköping. Vi ska filma den här hunden också. Ja, man har precis kommit till Norrköping. En ny subscriber. Vad sköna de är. Jo, det är ganska bråttom idag. Tajt med tid. Och det är en hel del som ska filmas. Vi ska beta av en hel del butiker i de här gallerierna. Och sen är det några matställen. Första butiken som jag ska träffa upp. Vi tar och snackar lite med dem. Se om de kan ge lite tips och råd. Lite vad liksom vad Norrköping is all about. Vi är framme. Måste hänga av jackan. Det är så fruktansvärt varmt. Den här jackan alltså. Fjällräven Explorer. Oh my god. Jättebra vintertid. Men inomhus. Nu kör. Alltså det här är inte riktigt vad jag vill göra. Gå in med den här jackan. Men det är vad det är. Jag har tid med dem på JC här klockan 12. Så det är bara gå in, ta av sig jackan och köra. Amanda från JC. Vad är favorithaket? Arby såklart. Okej. Okay. Det DJar jag. Är så man kan komma hit och köpa jeans och sen så kan man komma upp till Arbis och lyssna när jag spelar. Ja, men grymt! Om man tänker sig något plats där det liksom ser snyggt ut, för jag flyger drönare. Finns det något sånt ställe som bara ja. Wow? Ja, nu vet jag inte vad det heter exakt. Ja. Industrilandskapet. Ja. Det där huset som ser ut att vara i vattnet, fast det är inte i vattnet. Strykjärnet. Yes. Med massor fint vatten. Och vattenfall. Det där ska jag filma och Arbis ligger där också. Så då kan man sitta på deras utservering och se alla vattenfall. Ja, okej. Okay. Coolt. Men jag lämnar länkar där under så hon kan hitta dig. Asgrymt. Så, nästa ställe. Volt. Vi ska fråga butikschefen här. Vad är hans favoritställe i Norrköping? Ja, vad händer här? Ja, framförallt Norrköping på våren. Ta en trip till industriområdet. Helt fantastiskt fint. Ha mycket goa ställen där. Vi har ett riktigt schysst ställe som heter Knäppingen. Som är ett eget mikrobryggeri. De gör sin egna öl. De har typ stans absolut bästa burgare. Det är helt fantastiskt. Ja. Vad är det som är bra med Norrköping då? Ja, bra fråga. Nej, men fan, det är en liten chill stad. Vi har det mesta, det är närhet till både Stockholm och det tar liksom bara ett par timmar att ta sig ner till Göteborg eller Malmö och Köpenhamn. Riktigt trevlig restaurangscen för tillfället. Mycket goda restauranger poppat upp bara de senaste åren. Så ja, fan, ta en titt på vad som finns liksom. Det finns ganska mycket. Och här har vi ju Vans, så här skönt skrikigt gul, original, funnits sedan den första skateboarden. Och nej, jag kan byta själv nu. Shit! Vad tycker du alltså? Alltså det var ju kul, eller hur? Grej. Ja, det var grymt. Är det något ställe som du skulle rekommendera, en plats som du känner, men där måste du bara kolla? Kolla, alltså käka eller menar du bara se? Nej men käka, varför käka. Inte? Jag hörde igår om något som heter Urban Goats, som ska vara fantastiskt. Jag har inte provat det, men det är nice. Annars bra burgare. Har du ju Pop Station, tror jag, popstation, om man säger det. Men de ska ha jävligt vassa burgare där. Det finns många bra restauranger här överhuvudtaget tycker jag. Jävligt alltså, mycket burgarställen eller vad? Det var det. Men tack så länge. Grymt jobbat. Tack man. Sådär. Nu är vi klara. Det gick ganska fort. Jag fick till det mesta som jag behövde. Norrköping. Vi kommer ses flertal gånger. Vi kommer definitivt under hela året. Om ni har några och ni är från Norrköping. Om ni har någonting som ni skulle vilja dela med er. Platser eller ett sevärdhet som ni är värt att gå till. Säg till. Lämna det på kommentarerna. All right. Vi ses.